¿Joder qué? Hey. Joder qué, Lero. Me sexto a su matcha en fortsätter fortfarande. Och de leder med 6-2 efter... Ja, men de håller på i tredje perioden. Men vänta, ni ska få se. I'm so, so excited. I'm so freaking excited. Okej, jag ska göra en låt igen. Jag ska köra mot dem där. Men jag behöver också en låt här. Jag ska bara spela piano till det. Eller först. Jag tar. Vet ni varför de leder? För vår team innan vi spelar match så vet du det. Då kör vi ordnar en grön. Och den kanske jag ska. Lodge.
Det går inte att göra, vad heter det? Det är så mycket bättre eftersom det här är inte ett riktigt piano. Jag synt, så det är inte jättelätt. Och det är på den jag har kameran. Då ska vi kolla vad det står med. Fortfarande 6-2. Alltså Rögle får aldrig mer än 6-2. De får aldrig mer än 6 mål. Tre poäng borta mot Karlskrona är alltid nice.